Välkommen till programmet Tro och under som sänds från Mediemission International. Precis som alltid så har vi ett tema för det här programmet och vi har även gäster i soffan. Temat ikväll det är arabvärlden och vi ska få lyssna till en mycket spännande berättelse som handlar om en man som heter Zakaria. Vi ska få färska rapporter därifrån och vi ska tala om arabvärlden i stort och även det vi tror Gud vill göra utöver vår värld och även i Sverige. För det är ändå så att vi lever i ett mångkulturellt samhälle på olika sätt och det finns både möjligheter och finns också utmaningar. Gästerna ikväll i studion, det är inga gäster utan jag kallar er för stadiga inventarier. Eller, ja. Fantastiska människor, fyllda av kärlek och framtidstro. Det är Kenneth Grönros. Du har varit med i Mediemission i över 10 års tid eller runt där. Mm. Och du är ordförande i Finlands organisation och även internationellt. Ja. Jobbar väldigt nära Hanna Hauka. Så har vi Mikael Severinsson, du är ordförande i den svenska avdelningen. Jätteroligt att ha dig här. Vi ska prata om arabvärlden. Mm. Och jag ska börja med dig Kenneth. Du har faktiskt precis kommit hemifrån Chicago. Mm. Och du var med på en stor ledarskapskonferens där och du träffade även en man som vi kallar för Fader Zakaria. Och vi har ju i Sverige gett ut en specialutgåva som väldigt många har beställt. Jag tror nästan den beställningen som vi gjorde extra, den är snart slut. Och den handlar ju om arabvärlden och den här mannen Zakaria är ju en väldigt speciell man och han är ju lite av en samarbetspartner kanske, kommer att bli åtminstone. Ja. Det mötet du hade med honom, det vore så spännande att höra. Hur var det och liksom, vad mötte du hos den mannen? Kan du berätta lite om den mannen som inte känner honom? Ja, Fader Zakarias är han kommer ursprungligen från den koptiska kyrkan. Han är en koptisk präst men en mycket karismatisk, Jesus-troende, Jesus-centrerad evangelist. Det är ju det han själv upplever som sin främsta uppgift. Och i och med att han är uppväxt, han kommer från Egypten, där den koptiska kyrkan, den mycket gamla, kanske den äldsta kristna kyrkan, har funnits under alla år och fortfarande finns där också om det är en mycket trängd situation. Det blev väldigt svårt för Fader Zakaria att arbeta i Egypten. Så han mer eller mindre flydde till Australien och bodde där några år. Han flyttade sedan till England, var där i ett 10-tal år och han finns numera i USA på en hemlig adress. Eller han offentliggör inte sin boplats. Det har att göra med att hans program på TV, på internet, de böcker han har skrivit har uppfattats som så starka argument för den kristna tron, så han upplevs som en väldigt farlig person inom den militanta islamska rörelsen som ju har satt ett pris på hans huvud på 70 miljoner dollar om någon kan ta fast honom. Som person är han en gudfruktig människa, en man som har levt med Gud. Han är redan i 70-årsåldern. Men oerhört vital, oerhört humoristisk, väldigt lätt att umgås med. Och framförallt är han otroligt fokuserad på sitt uppdrag. Han har fått ett uppdrag, han betalar ett enormt högt pris för det, han och hela hans familj, för det här uppdraget. Och han har fått se tusentals människor, han får väldigt fantastiska vittnesbörd och människor som har sett honom på TV, som har läst hans streamade program på internet, som genom hans förkunnelse, hans sätt att kunna nå de muslimska människor utgående på, så att säga, på deras eget språk, på deras egen, utgående från deras egna premisser. Vi talar ändå om en kultur som är väldigt annorlunda jämfört med den västerländska och jag tror att en man som han har en särskild nyckel in i människors hjärtan i den här delen av världen. Så det var för oss nästan för mig, jag kände det här en man som har en hög nivå av integritet och
och kärlek till Kristus och är beredd att betala priset för det som han ser som sitt absolut enda uppdrag, det är att vinna människor för Guds rike. Det är det som är så fantastiskt när man möter en person som fader Zakaria, att han har fått sitt liv förvandlat. Ja. Han har mött Jesus Kristus, han har tagit det på allvar. Mm. Han har levt i en kultur där inte Jesus är accepterad. Nej. Och ändå väljer han att fullt ut tro på det, därför att kärleken till Jesus är så stark. Ja. Och sen att påverka så många människor, ja, med relativt enkla medel. Ja. Det är helt otroligt. Ja. Arabvärlden finns ju även i Sverige. Ja, visst. Det finns ju i hela Skandinavien. Ja, visst. Vi lever i ett mångkulturellt samhälle. Och Mikael, du jobbar ju, vet jag, i din stad, har gjort och gör i ett mångkulturellt sammanhang. Och möter de här kulturella skillnaderna. Men det verkar som att när Jesus presenteras för den han är, så bryter hans namn och det han står för, det bryter igenom alla kulturella, ja, begränsningar. Din erfarenhet, Mikael, av de människor du har mött som kanske kommer från en del av världen som inte har en kristna tron. Hur reagerar man på evangeliet först? Och vad händer när människan blir förändrad? Har du upplevt att det här priset att betala, jag menar, det är skillnad på att vara kristen i Sverige och vara kristen i ett annat land. Vad har du att säga om sådana människor som har en annan kultur? Ja, för det första så är det ju så att vad man ser hos de här människorna, det är ju att kärleksbudskapet om Jesus, det är det som tar tag i dem. De ser att det finns faktiskt en som älskar, inte en som ställer krav. Därför att många andra religioner handlar ju om att det är krav. Du måste prestera. Här har du någonting som är annorlunda. Här har du någon som kommer till dem, som sträcker ut en hand, som säger: jag älskar er. Och det är vad Jesus säger. Mm. Och det är det som tar tag i dem. Det är det som förändrar dem. Och vad som också är intressant är ju att när de väl blir förvandlade, när de får uppleva kraften till förändring, förvandling, då blir de brinnande. Det blir en eld som brinner i dem. En eld som gör att de är beredda att gå igenom nästan vad som helst. Mm. Och ofta är det här människor som kanske har ett utvisningshot liggande, och de vet att åker jag tillbaka till mitt land så kanske jag kanske inte lever längre. Men ändå är de beredda att gå vidare. Ändå är de beredda att bjuda med vänner som de vet egentligen kan förråda dem. Mm. Till våra samlingar, och som de också vill ska få ta emot Jesus. Mm. Därför att någonting har hänt inom dem. Ja. Jag tror ju, nu får jag höra om ni håller med mig eller säger emot mig, men att vi i Sverige, vi har inte råd att inte ta in, alltså människor som får sin liv förvandlade, som med en annan kulturell bakgrund, som har en helt annan historia, både i sitt eget liv och även i samhället. Jag upplever ibland att det finns en rädsla att släppa in människor. Om många som jag har mött, eller många, men det finns de jag har mött som har frågat: är de riktigt kristna? Mm. Har de mött Jesus på riktigt? Mm. Men min erfarenhet, och när man hör Zakaria, när du pratar om integritet, jag upplever ibland att när människor från arabvärlden får möta Jesus, så blir det verkligen livsförvandlande. Mm. Det blir inget surrogat, det blir ingen förändring bara i åsikter och attityder, utan det blir ett förvandlat liv. Ja. Så jag tror, ni att andra kulturer har någonting att lära Sverige. Och nu menar jag alltså när man får möta Jesus, den här fastheten, övertygelsen att man är beredd faktiskt att göra allt. Har vi någonting att lära där? Har vi det? Absolut. Vi lever ju i en del av världen där det finns en väldigt stor hög nivå av frihet och respekt för människor, för olika religioner och så vidare. Och samtidigt så betyder det ju att vår väg till Kristus ofta så det finns inte samma kostnad. Det är få av oss som har behövt betala ett väldigt tungt pris. Mm. Och jag tror att vad som kommer just nu ifrån den här gruppen av människor,
det är ju det att många av dem har betalt ett högt pris, ja. och det är förenat med uppbrott i familjer. Det handlar om konflikter och det uppstår väldigt stora problem. Och de här människorna bär ju med sig någonting av den här helgjutenhet man är beredd att betala. Ta sitt kors och följa Herren. Och vi kommer aldrig bort att det är en del av evangelium. Och vad de här människorna kan lära oss, det är att inse att följa Jesus kan också kosta någonting. Jag mötte här i gången idag i studion en av våra medarbetare som stod med sin lilla son här ute i hans fru reste till ett arabland för en och en halv månad sedan för att hälsa på sina gamla föräldrar. Hon kom aldrig hem. Hon är nu inlåst med en vakt i sin mammas hus. Hon har inte fått komma hem till barnen, tillbaks till vårt land. Och hon utsätts för intervjuer. Man försöker samla in bakgrundsinformation. Och det har att göra med det att hon nu är en personlig kristen. Så vi talar om reell förföljelse. Vi talar om människor som möter stora motgångar och svårigheter. Och så här människor, i mötet med dem så då inser man ju just den här sidan av kristen tro som också skapar kvalitet och djup och beroende av Gud på ett helt nytt sätt. Så svar på din fråga. Jag tror att den kristna gemenskapen får ju inte bli en sluten. Nej. Inre klubb av människor med samma sociala, ekonomiska eller kulturella bakgrund. Den Guds familj är så mycket större än vår egen skandinaviska, svenska, finländska egna kulturkrets. Och jag tror att en sann kristlig församling har alltid en öppen dörr och ett stort intresse för de människorna. För vi har alla någonting att ge varandra. För att i våra storstadskampanjer, det som har blivit vårt signum i Asien, Centralamerika, Israel, Ryssland, så möter vi hela tiden olika kulturer. Ja, visst. Och men det är Guds rike och Guds namn och frälsningen, det bryter ju igenom. Och nu då när vi i förra programmet vi hade för 2 veckor sedan så pratade vi om en satsning som vi ska ha i Helsingfors under september här nu, så vet vi att det är inte bara i Finland, så det är inte bara finländare som bor, det är inte bara svenskar i Sverige, utan här har vi ett mångkulturellt samhälle. Och vår längtan är ju ändå med våra satsningar, våra kampanjer, att de lokala församlingarna som syns, men när vi står bak och vi finns med, att alla kulturella ska kunna fångas upp och ska känna samma värme, samma kärlek, lika mycket värdefulla. Det är vår längtan. När det gäller våra kampanjer i Sverige, Mikael, vi har ju en längtan att få göra det i Sverige. Så tänker inte vi bara på svenskarna. Nej. Vi tänker större. Vi tänker på alla. Vi tänker på alla. Det är det som står i Guds ord. Han vill att alla människor ska bli frälsta och komma till kunskap om sanningen. Och jag tror att vi måste börja tänka på att Sverige kanske inte bara är svenska längre. Det finns mycket propaganda och det finns krafter som vill driva åt det hållet. Och inte minst ser vi vad som händer i Norge. Det är fruktansvärda. Men vi måste ju stå för att Jesus är generös mot alla folkgrupper. Och att det är kärlekens budskap. Och där tror jag vi kan lära mycket av araber, av andra grupperingar som kommer till Sverige, afrikaner. Det finns en generositet bland de människorna som vi skulle behöva lära oss. För de är generösa mot oss. Ja. Och vi skulle behöva förstå att vi måste kunna vara lika generösa mot dem. Och om jag säger så här, Mikael, och nu sticker jag ut hakan lite grann. Och vi pratade om det lite innan programmet här. Men när jag möter människor ibland så kan jag uppleva att utifrån det svenska perspektivet så finns det en smygrasism. Och då talar jag bland de som redan har en tro på Gud. De som finns i kyrkan. Att man vill gärna nå människor med evangeliet. Men när dessa människor blir fullständigt förvandlade. Kommer in i ett sammanhang. Kanske på ett osvenskt sätt. Men man älskar Jesus. Man har den här integriteten som du talar om, Kenneth. Man har liksom omvänt hela sitt liv.
så kan det ibland finnas fenomen, om man säger så, att man vill stänga ute. En slags isolationens kraft, att det räcker, vi har vårt eget. Vi vill gärna presentera evangeliet, men vi vill inte att det ska komma in i vår gemenskap. Mm. Om jag påstår det, Mikael, hur reagerar du då? Ligger det någonting i det, inte att på varje plats, men att det finns någonting som vi måste bryta? Jag tror det ligger någonting i det. Om det sen beror på smygrasism eller vad det beror på, det vet jag inte. Men att den känslan kan upplevas i alla fall bland de som kommer till vårt land, som kommer in i våra församlingar, att de inte kanske känner samma öppenhet som man har mot varandra. Därför att det bildas smågrupperingar bland redan kristna och det är svårt att komma in. Och det kan finnas också en rädsla bland oss svenskar att närma oss en annan kultur, därför att vi vet inte riktigt hur vi ska hantera situationen. Och det kanske är den rädslan mer kanske som upplevs som smygrasism. Ja, smygrasism är ett starkt ord. Ja. Så jag raljerar kanske lite och överdriver lite. Ja. Men just fenomenet. Ja. Det är för att det finns en slags trötthet just nu i våra länder genom att vi har haft så snabba förändringar. Så det finns, på det sociologiska planet så uppstår det en slags trötthet av att man måste ta in så mycket nya intryck. Mm. Och då kan det utvecklas en slags trötthet, en slags rädsla, då man liksom försöker skapa sig små, trygga, oföränderliga enklaver, någon liten bubbla där man liksom kan känna att här är jag och bara mina vänner. Och jag tror att det är fullkomligt legitimt att ha sådana bubblor, men kyrkan är definitivt ingen sån bubbla. Missionsbefallningen, Bibelns budskap, är ju hela tiden att Gud älskade världen och Jesus kom för att ta hela planeten, och det finns en kärlek som strömmar igenom i alla riktningar i den kristna gemenskapen, och där tror jag att vi har någonting enastående i en tid där det finns just tendenser åt olika håll, att kyrkan, församlingarna skulle kunna få vara den motkraft som på något sätt visar ett positivt exempel. Och det betyder inte att vi ska behöva stiga bort ifrån någonting som vi tycker att är viktigt och värdefullt för oss, men det handlar om att ändå kunna ha mod att leva i ett mera komplicerade relationer där man kan acceptera att vi faktiskt är lite annorlunda, pratar annorlunda, har lite olika volym och kanske har lite spår av våra olika kulturer. Och jag tror att det här är nog en utmaning, och jag vill inte säga att det är lätt alla gånger, men jag tror att det ska vara möjligt för Guds skull, för Kristi skull, för evangeliets skull, är ett gränsöverskridande evangelium. Budskapet är gränsöverskridande, och gör vi det till något annat, så då har vi gjort våld på Bibelns budskap. Så att vi har stora utmaningar, men jag tror det finns mycket glädje och välsignelse också att få på den här vägen. Jag tror att så många människor som tittar på det här programmet säkert har bjudit hem människor, öppnat sitt liv och plötsligt upptäckt att det här var en enorm rikedom för mig. عمر الله أمامه تحديات. بالنسبة لنا خليني محدد بالنسبة لقناة الحياة. Den arabiska satellit-tv-kanalen Befriaren började sina sändningar våren 2011 efter ett år av intensiva förberedelser. Nu har kanalen funnits i ett halvt år. Sändningarna syntes först i USA, Mexiko och Kanada, men kommer att utvidgas till Mellanöstern. Även internet förmedlar programmen till arabiska och muslimska samhällen runt omkring i världen. Som namnet säger berättar kanalen om världens befriare. خلينا بالنسبه لنا في قناه الفادي التحديات بتاعتنا زياده عن التحديات العامه من كل حاجه احنا مبتدئين والعمل في بدايته بيبقى صعب قوي يعني فتره التاسيس احتياجات شديدة جدا لأجهزة لأماكن للتعمل استوديو الإمكانيات. Men vad har en arabisk satellitkanal att göra med mediemissionsorganisationen Mediemission International? I studion i Kärvo har vi sedan många år tillbaka producerat 3000 tv-program på arabiska. Kanalen Befriaren behövde bra program
och Mediamission International gav sina program till förfogande. مش عملنا احنا وبعدين هتيجي الار ار تي تشارك ويانا لا انتوا خدام واحنا خدام وكلنا بنخدم مجد المسيح فاذا مرحبا لكل من يمد يده للمساهمه والمشاركه في هذا الخدمة انا نشكر طبعا الار ار تي عشان خاطر وقفتها ويانا في الفتره اللي فاتت. I arab- och muslimvärlden är omvändelse inte bara en enskild sak. Många muslimer som längtar efter att få lära känna Jesus funderar ofta länge på följderna av beslutet. Fader Zakaria tänker inte på den folkmassa som redan omvänt sig när han predikar om Kristus, men säger att till och med muslimernas egen statistik visar förvånande siffror när det gäller antalet muslimer som blivit kristna. موجود إحصائية عملها الشيخ أحمد القطعاني وفي الويب سايت تاني بتاع جوئيل روزنبرج دات أورج موجودة برضو الإحصائية تقريبية بهذا الشكل هحكيها بس اللي أنا عايز أقوله قبل ما أقول الإحصائية وارقامها أنا ما حدش يقدر يعرف بالتحديد كم واحد عبر ليه لأن اللي بيعبر ده بيحط راسه على كفه فلو تعرف رح يقتلوه وعشان كده في ناس كتير قوي من العبر وقابلوا المسيح ما يقدرش يعبر ما يقدرش يقول للناس. Enligt Fader Zakaria är människor bland annat i Europa, Australien och i olika delar av arab- och muslimvärlden väldigt andligt hungriga eftersom de lever under stor press och stora svårigheter. Många sådana människor har gett sina liv till Jesus under direktsändningarna. Vi tar dag 3, vi har en gälsa, vi började med 5 timmar, زادت till 6, زادت till 7 timmar. يوم الثلاث بالذات بنوصل لحد 6:30 يعني من بتيجي الساعه 6 بتوقيتنا للساعه 12:30 بالليل وازاي الناس سهرانه وازاي الناس بتتصل بينا من يعني لو من حته ثانيه فرق التوقيت 3 ساعات يعني بيصحوا لحد الساعه 3:30 صباح يوم الجمعه بنبتدي الساعه 12 الظهر وبناخد الجلسة بنفس النظام بس مواضيع مختلفة بتدوم الجلسة 7 ساعات 7 ساعات ونص بنبتدي الساعة 12 الظهر نخلص الساعة 7 بالليل 7:30 بالليل. ميديا spelar en stor roll i Guds rikes utbredning i Mellanöstern. TV-kanalen Befriarens vision är att i framtiden satsa speciellt på dessa områden. Fader Zakaria tror att Gud har en egen tidtabell för det oroliga Mellanöstern. TV-kanalen Befriaren upplevs ha startat just i rätt tid. Amma man khilal al media och kanat al Fadi bizat بالتاكيد معروف مدى تاثير الميديا في الشعوب وفي حركات التحرر. الميديا بكل أبعادها المقروءة والمسموعة والمنظورة وقناة الفادي بتساهم ولذلك شايف التوقيت بتاع ربنا لخروج قناة الفادي في هذا الوقت بالذات بعدما مهد الأرضية للعمل فالرسالة تصل إلى النفوس المتعطشة. De här programmen som vi sänder i Sverige nu från Mediemission, vi har ju en enda längtan. Det är att du som lyssnar, du ska få möta Jesus Kristus. Och vi har en kärlek i våra hjärtan. Vårt arbete andas en enda sak, det är att vi vill sprida evangeliet om Jesus Kristus. Vi är gränsöverskridande, vi jobbar tillsammans med dem som bekänner Jesus Kristus. Var den enda vägen till Gud. Och över hela vår värld när vi har haft våra storstadskampanjer och mött pastorer, ledare i de lokala församlingarna så har vi känt en samhörighet, att det finns någonting som förenar oss. Ja, visst. Och då pratar vi om kulturella skillnader, men det gemensamma målet och drivkraften, det förenar. Exakt. Och vi pratade förut om det här med att betala ett pris, att våga stå rakt, för vi lever ju i en väldigt liberal värld, får man säga det, humanistiskt tänkt. Och när vi lever av tro,
Vi vill ju inte leva enbart av kunskapstro utan i uppenbarelsetro som Bibeln talar om. Att kliva ut på vattnet som vi säger och ta första steget ut i ingenting. Mm. För att ingenting ska bli något. Du Kenneth, du hade en berättelse vet jag där just det här det fanns ett par som verkligen led en helt annan kontext än vad man gör i Sverige. Jag tänkte, du ska få berätta den för jag tror att det finns människor faktiskt i Sverige som har en längtan efter Gud och som kanske har en personlig tro men som kanske inte alltid vågar berätta det. Och det här är lite speciellt. Ja. Vill du berätta det? Ja, det var det Zacharias som berättade ja. Det för mig när vi satt och åt där borta i USA i samband med konferensen Global Leadership Summit som leds av Bill Hybels. Det var den konferensen vi var med på. Men fader Zacharias kom till Chicago han också för att möta oss och vi fick tid att samtala. Då sitter han och berättar där så att han har bland annat ett program som han streamar på internet och har ett väldigt kontaktnät via det. Och då är det en kvinna i Saudiarabien vars man är en sheikh, en rik familj. Men hon sitter i hemlighet och framför sin dator och ser på Zacharias förkunnelse, lyssna, väcka ut och väcka in. Vi talar om en lång process. Hon var inte en person som bara direkt köpade, hon bara lyssna och det sjönk ner i henne. Och en vacker dag så efter väldigt, för hon inser ju att det här är någonting väldigt stort men också någonting väldigt farligt i hennes värld. Men hon framför sin dator så överlämnar hon sitt liv till Jesus Kristus och kan bekänna sig som en kristen. Hon vågar ingenting säga till sin man för hon inser att det här kan bli väldigt ödesdigert för henne. Så hon väntar vecka ut och vecka in men tills hon har samlat mod. Och en vacker dag så sitter hon ner med sin man och säger att vet du vad, att det är så att jag har lyssnat på ett man som har talat till mig ord som verkligen har fött liv inom mig. Det var någonting som bara... Hon försöker beskriva hur starkt det var, att det var någonting som stod tag i henne. Hon kände att ett tomrum blev uppfyllt. Och efter många förklaringar, efter många om och men, så säger hon att jag har tagit emot Jesus Kristus som min frälsare. Och hon är beredd på explosionen, hon är beredd på att nu händer det. Mm. Och då tittar hennes man upp och tittar henne in i ögonen och säger att jag har lyssnat på samma man när han har förkunnat. Jag har gjort det i månader. Jag har gjort samma upplevelse. Och plötsligt där i största hemlighet, utan att någon vet det, så två makar kan få vara överens om att de har mött samma frälsare. Och jag tycker då inser jag liksom dimensionerna av media. Jag inser att vi kommer in genom stängda dörrar. Vi kommer in bakom de neddragna gardinerna och... gallren som finns i de arabiska husen. Där inne finns det människor som idag kan använda modern teknik och höra detta gamla men så livsförvandlande evangelium. Det är så fantastiskt. Och just att hon leder kanske med inte dödshot så kanske väldigt svåra omständigheter om hon skulle bekänna det. Ändå vågar hon göra det. Ja, det är strångt. Det är strångt. Så tänker man på våra länder i Skandinavien. Mm. Det är skillnad. Det är skillnad. Ja. Tror att det här finns i Sverige, Mikael? Människor som via media, kanske via våra program, har fått en gudstro. Ja, det tror jag finns. Ja. Jag tror att människor berörs av evangelium. Och jag tror att människor får en gudstro. Jag har faktiskt några goda vänner i Karlskrona som var med om samma sak. En känd dansbandsångare som brukar anordna en kampanj varje sommar nu tillsammans med sin fru. De på varsitt håll så tog de emot Jesus utan att de visste om varandra och de till slut så berättade de där det visade sig att bägge hade gjort samma upplevelse. Fantastiskt. Ja. Det kan vi ju säga att om du finns med och du lyssnar på det här programmet och kanske andra program och du har gjort en gudsupplevelse eller är väldigt nyfiken på den kristna tron. Om du är född i Sverige eller född i ett annat land så skulle du veta att du är lika mycket älskad. Så skulle vi önska att du tog kontakt med oss och vi kan i vårt hus slussa dig vidare till en lokal församling, en kyrka där det finns vänner som kan stötta dig.
Så du får hemskt gärna ta kontakt med oss och mejla till oss eller via telefon. För vi tror ju faktiskt att våra program och vårt missionsarbete, eller tror, vi vet att det är så, syftar till en enda sak. Och det är att människor ska bli frälsta. Att vi ska få med oss många till himlen. Ja. När jag satt hit på vägen hit idag så satt jag och tänkte så här. Vårt arbete, våra kampanjer, vårt mediearbete, lokala församlingar som är kopplade till oss, Fader Zakaria, andra samarbetspartner och så vidare. Det är ett gigantiskt arbete. En dag så tror vi att vi ska komma till en plats som ändå kallas för himlen. Mm. Hur den ser ut, det vet vi inte. Men tänk på intressant att få höra hur många som kanske bakom gardinen, bakom ett stängt land, en stängt stad, en stängt kultur, ja, ändå beslutar sig för i sitt hjärta: jag vill följa Jesus Kristus, ja, genom vårt arbete. Mm. Tänk att få höra det, för jag tror det kommer att finnas en hel avdelning som är frälsta genom vårt arbete. Ja. Mm. Det är samma som många andra. Vårt arbete står ju inte högre än något annat och inte lägre heller. Nej. Men just att vi får vara med genom media. Mm. För vi är ju ändå, och har fått se det, fruktbärande. Ja. Så här till slut så vill jag bara fråga er. När det gäller Sverige. Mm. Vi vill göra storstadskampanjer i Sverige. Vi nämnde i förra programmet. Mm. Vi tänker mångkulturellt. Vi vill inte segregera människor. Vi tror på en slagkraft i media. Vi tror på lokala församlingar. Kenneth, du som jobbar internationellt. Skulle du vilja säga någonting till de svenska givarna? Jag är ute och reser och jag promotar. Och jag nästan till ibland provocerar människor. Därför att det handlar inte om pengar i första hand. Utan det handlar ju faktiskt om människor, om liv. Det handlar om våra hjärtan. Ja. Vi har en stor vision. Stor vision kräver stora resurser. Ja. Och förra programmet så hörde vi om mirakler som har kopplat till den finska satsningen. Vi tror att Gud är densamme i Sverige. Ja, jag tror att de flesta kristna. Därför att i den kristna tron finns det ju någonting i själva tron som strävar till att på något sätt spränga cirkeln, ge det vidare. Mm. Det är ju liksom som allt liv i naturen har ju en längtan att få bli fler. Mm, det är överallt. Mm. Och kristna tron är ju inte en religion. Den är ett liv. Mm. Och så länge det finns liv så finns det längtan efter att det ska förmeras, bära frukt, att det ska. Och det är ju det Jesus säger sig igen och igen till sina lärjungar. Det här är inte en religion. Ni ska inte bara göra era ceremonier, be era böner, läsa era texter, sjunga era sånger. Ni ska gå ut och ni ska bära riklig frukt, säger han. Och jag tror att där den kristna tron är levande, där vill man vinna människor för Gud. Och pengar, det är liksom, det är ju bara ett redskap. Det är ju bara ett bränsle, det är bara ett utseende. Det är bara någonting som behövs. Jag tror att där hjärtat brinner för människors frälsning, så måste vi ju idag inse att vi måste investera i det som är evigt, det som håller, det som där värdet håller. Vi måste investera i människor. Och idag när världen står öppen på så olika sätt och där vi har så många öppna dörrar och när vi möter denna andliga längtan hos människor, det är idag vi behöver så. Mm. Det är idag vi behöver körda. Ja. Det är idag vi behöver vattna. Det är idag vi behöver vara med och gräva. Mm. Gräva dikena. Vi kan inte ge vattnet. Nej. Om jag får koppla till berättelsen. Precis. Om Elisa. När man levde i en sån här torketid. Mm. Så kom Guds ord till Elisa och sa: gräv diken. Ja. Gräv diken. Och det är det jag tycker vi är med och gör när vi skapar kanaler för evangeliet. Vi kommer inte frälsa en enda själ. Nej, vi kan inte det. Vi kan inte göra det, men vi kan gräva en kanal. Och det finns idag, ordet används ju om tv-kanaler och andra möjligheter vi har. Ja. Men budskapet kan förändra och ge liv och förändra en människas liv. Så vi behöver understödjare, vi behöver... Ja. Missionspartner. Och vi tror att du som lyssnar, du finns där som är en trogen understödjare i Sverige. Och jag vill ändå utmana dig, och vi från svenska avdelningen vill utmana dig
att fortsätta och vara trogen. Vi behöver dig. Det finns vision, det finns drömmar. Det är ett karaktärsfyllt arbete, brukar jag säga. Ja, visst är det det. Det står inte i fallet med någonting, utan det här är gediget. Det är 30 år gammalt cirkus. Och det här är det andas liv, framtidshopp. Mm. Till slut, Mikael, innan jag avslutar programmet här. Du rör dig i businessvärlden. Ja. Du reser mycket i andra länder och du rör dig bland företagare. Och det är mycket ekonomier som rullar fram och tillbaka. Skulle du vilja säga någonting, om det nu sitter företagare, kanske kristna företagare som lyssnar på det här programmet. Utifrån ditt hjärta, jag känner dig så många år och jag vet att du har ett ödmjukt hjärta. Men skulle du vilja säga någonting till företagare om vårt missionsarbete? Skulle de kunna vara med och hjälpa till på något sätt? Ja, i så fall skulle jag vilja utmana dig som företagare om du sitter här och lyssnar. Och du har själv upplevt Jesus och du vet att hans kraft kan förvandla liv. Mm. Men vi behöver pengar för att kunna göra storskalskampanjer som vi har pratat om här. Vi behöver pengar för att kunna förmedla budskapet in i varje hjärta. Inte bara de som har möjlighet att gå på speciella konferenser eller olika gudstjänster, utan alla människor behöver få höra talas om Jesus. Mm. Så du som företagare, känner du att du rörs i ditt hjärta när du tänker på att du kan vara med om att göra en speciell insats för människor, vinna dem för Jesus, så ge då en gåva till vårt arbete. Mm. Jättebra. Kenneth och Mikael, ytterligare ett program i raden av alla. Det kommer fler program längre fram. Vi vill säga till dig, du som lyssnar, att under sommaren nu så har du märkt att vi har kört en del repriser. Och det har sina naturliga orsaker till det, naturligtvis. Men vi kommer producera nya program under hösten och det blir färska rapporter. Vi kommer med all säkerhet tillbaka till Helsingforskampanjen och allt det Gud kommer att göra där. Till slut så vill vi uppmärksamma dig igen. Den här tidningen, det är den bästa tidningen som finns. Ja. Tycker vi. Därför att den här tidningen beskriver vårt arbete i färg och i text. Det är uppmuntrande utmaningar. Det finns också ett upprop till dig att du ska vara med i bön och ge ditt hjärta till oss och vara med och bära vårt arbete i bön. Och den här tidningen kan du beställa på vår hemsida mediemission.se. Det finns på 4 olika språk. Och när du har beställt den och du kommer hem i brevlådan så river du av talongen på baksidan och så skickar du in den och så kommer du fortsätta att få den här tidningen gratis hem i din brevlåda. Där du får möjligheten att ge din gåva, naturligtvis. Och det finns så mycket du kan vara med och läsa om i den här tidningen. I annat fall så kommer du säkert att se oss i media på olika sätt i Sverige också längre fram. Vi har inte släppt drömmen och visionen om att ha en storstadskampanj i Sverige. Men vi kan inte göra det ensamma. Inte ens Kenneth och Mikael och jag tillsammans klarar det. Nej, du. Utan det behövs lite mer. Absolut. Och vi är en enda stor familj. Och där vi tror att alla behövs och alla är värdefulla. Vi vill ifrån Mediemission International och vårt program här Tro och Under önska dig det bästa vi kan ge dig. Och det är Guds rika välsignelse. Och så hoppas jag att vi får se dig igen längre fram. Tack ska ni ha.